Hur ser ni på er nuvarande roll som kulturminister? Kulturministeriet står bakom samma principer som de som bevarar rikets säkerhet. Vi tror på en sund, stark, kärleksfull förståelse för vårt kulturarv och våra kulturella skyldigheter. Dessa skyldigheter omfattar självklart lojalitet med den fria marknaden. Du kommer snart få blicka in i framtiden genom föreställningen Presskonferensen av Harold Pinter. Presskonferensen ges på denna plats klockan 12:00. Välkommen!